NATO är ingen fredsorganisation. Det är en krigsorganisation. Alternativ för Sverige har en vision om ett bättre Sverige. Ett svenskt Sverige med familjen i centrum. Lever den svenska familjen, de verkliga vardagshjältarna. Jag har jobbat mot grov organiserad brottslighet i hela vårt land, från norr till söder. I samband med islamistkravallerna hösten 2022 kände jag att det här går inte längre. Sverige håller på att kollapsa. Jag måste göra något helt annat för att trygga Sverige. Och nu står jag här tillsammans med er och det känns helt fantastiskt. Vi kommer fortsätta den här resan, var så säkra. Och vi kommer inte vika en millimeter i våra kärnfrågor. Inte en endaste millimeter. För här har vi något så sällsynt som ett parti som vågar stå upp för sin politik i ur och skur. Ett parti som är en fyrbåk och inte en vindflöjel. Ett parti som man kan lita på. Ett parti man inte blir sviken av. Om du efterfrågar ett sådant parti, ett parti som företräder din röst även efter valet, då är det Alternativ för Sverige du ska rösta på. Nästa möjlighet att ta ett stort steg framåt för att göra Sverige svenskt igen och för att göra Sverige självständigt igen. Det äger rum den 9 juni nästa år i valet till Europaparlamentet. Rösta på Alternativ för Sverige. Tusen tack Örebro för att ni har lyssnat idag.